Sveriges tredje Apple Store slog klockan 10 upp glasdörrarna på Väla. Kön ringlade lång utanför och de som stod längst fram hade kommit tidigt. Det är klockan 2 på morgonen, eller på natten. Första tanken var att komma här först såklart. Detta är en gång i livet. Hur var det här i natt då? Kallt. Och blåsigt. Det var jobbigt att sitta still så vi var tvungna att gå runt Väla 2-3 varv för att hålla varme. Vad tycker ni om att Apple öppnar butiken på Väla? Skitbra, äntligen. Slipper man resa till eller åka till Emporia i Malmö eller till Täby då för att nå den här originella Apple Store då. Någon talesperson för Apple fanns inte på plats, så hur företaget tänker om sin nyetablering kan vi tyvärr inte få några svar på. Men kunderna var minst sagt nöjda. Tycker det är jättebra. Varför då? För att vi har de flesta produkterna och vi älskar Apple. Går det inte lika bra att handla på nätet? Nej, ibland vill man ha personlig service och då är detta super. Hur gick det då för de morgonpigga först i kön när de väl kom in i butiken? Det går skitbra. Det är ny iPhone här och nytt skal till den. Så det är perfekt. Hur tycker ni att det funkar inne då? Just nu är det för mycket folk. Men specialisterna och experterna verkar ha koll på sina kunder. Så det är ändå skitbra att de underhåller alla och försöker vara där för alla också. Så det är helt fantastiskt hur de sköter butiken. Jag tycker det är underbart. Kommer det att bli fler besökare? Åh ja, lätt.